Espera, no voy a hacer. Andro, tío, aquí. No me vas que veas. Jeg kan... Nei, jeg er mellom i rommet. Nå er det på bok, tror jeg, eller? Nei, jeg har det rett. Jeg har bare en redd varje hos meg. Ja. Kjør på han. Men du er ferdig. Skal vi holde deg opp nå? Han bakker tilbake. Jeg har ikke etter han bare. Hvor er det bakka, skjøpå? De er bare fyra, tror jeg. Ranger de her, de er jo faen bare vores. Ta gjerne et litt sikkert her, så den kommer bak. Dude, worry på halva oppe et bakken, tror jeg. Ja, takk. Asså, jeg fattet ikke. Ja, altså, det her, fortsett også her bare. Vi... Kom med til, jeg blir så rød om det. De er fem. Dødd, hvor er den her? Jeg er inne på han, typ. Två pita på han. Söderskön, söderskön. Ja, bra. Bra. Jag kommer ganka. Nej! Va? Jag fattar inte. Kan du komma iväg? Spikeskurven där halva. Jag blir söder om. Han var nödlösa. Blir söder på alla. Rätt halva. Mindre än halva. Jag har två skott. Han är död. Jag kör på spiken. Ja. Spike är en skott. Två skott. Jag kör efter spike. Nej, kör på fullplätt på det här. Fullplätt på det här, skit i den. Rakt, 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 rakt. Du är född. Jag kommer behöva res. Skulle skit. Ja, det... Nej, varför gick jag? Varför gick jag? Nej, de kommer, de kommer. Den här. En gick jag redan. Jag blir störd. Jag är säkert faktiskt där inne i bok. Rakt. Skjut dem nu, de blir slåade. Stad, han som kommer iväg där är så avskadad. Spike, tack, kira. Stadda ett skott, han är död. Har du gank? Spike bak med. I mig, bak med. Ska du ge upp nu eller? Spike fortfarande här. Om du kan springa rakt så kan du få. Gankad rätt. Gankad. Spike låg här. Ja, det är bara att ta han och de andra fritt. Nice fight. Han gav upp. For God's spirit beats.